Ja, det här brukar ju vara Markus-tid och det är det den här morgonen också. Fast vi brukar ju stå här, men nu har vi begett oss ut i verkligheten som det heter. Vi har begett oss till regeringskansliet Rosenbad och idag ska det handla om presskonferenser som hålls där. Och vi fick också besök av demokrati- och kulturminister Alice Bah Kuhnke. Varsågoda, veckans avsnitt av Markus svarar och förklarar. Ja, Markus. Var är vi någonstans egentligen? Nu är vi ju i hjärtat av regeringskansliet i Rosenbad och dessutom då i Bella Venezia, som det heter här, regeringskansliets presskonferensrum. Ja, här står alltså statsministern eller annan minister om de ska meddela något viktigt och så sitter den församlade presskåren precis framför oss här. Exakt, som tusen hungriga vargar ibland ju. Jag ska säga, jag har varit en av dem ganska länge när jag var nyhetsreporter, så att här har jag hängt en del. Då känner du igen det lite grann. Ja. Och det måste ju vara en speciell känsla att komma in här som minister. Ibland kanske man skulle berätta något väldigt positivt. Men många gånger och kanske något otäckt. Kanske att det har hänt något hemskt ut i världen. Eller det kan ju vara någon minister som ska få sparken. Mm. Precis. Du har tagit med dig några klassiska klipp så att säga, på presskonferenser som har gått till historien. Får man säga. Vad ska vi börja med då? Jag tänkte vi ska börja med något väldigt speciellt klipp som utspelar sig precis där vi står nu. Då var det Stefan Löfven och Gustav Fridolin som skulle meddela något mycket speciellt. Titta här får du se. Hej och hjärtligt välkomna hit. Regeringen kommer den 29 december att besluta utlysa ett extra val. Vi gör det med stöd av regeringsformens 3:11 och det här är för att låta väljarna nu ta ställning i detta nya politiska landskap. För det är det som är så viktigt att se att vi har. Det är inte som förr. Det här är något nytt. Ja du, det var dramatik på hög nivå. Det är inte så länge sedan heller. Nej, det var nyligen och här togs hela Sverige på sängen måste man säga. Mm. Och då stod de precis här. Ja. Ja. Vi ska titta på en annan klassisk presskonferens. Bottenlös tragik faktiskt är det. Det handlar om Anna Lind. Vi ska resa till den 11 september 2003. Det är med stor sorg som jag har tagit emot beskedet att Sveriges utrikesminister Anna Lind 05:29 denna morgon har avlidit av de skador hon fick vid gårdagens attentat. Ja, jag ryser av obehag när jag ser det. Vet du, jag satt faktiskt i en taxi på väg till sjukhuset och skulle rapportera live där utifrån då när beskedet kom. Så det bara, hur kändes det? Nej, det var helt fruktansvärt. Men jag kommer ihåg att jag sa till taxichauffören att det är ingen mening att vi åker dit. Så att jag åkte tillbaka till redaktionen igen. För många hoppades på att han skulle tala om att hon är nu på bättringsvägen. Det var inte så farligt. Mm. Och lägga fokus på gärningsmannen så får man det här beskedet istället. Ja, nej, det kommer jag aldrig att glömma. Och man ser ju på statsminister Göran Persson som heter då att det var ju, han hade ju svårt med orden och rösten också. Och det brukar han ju inte ha. Nej, verkligen inte. Du, det är inte bara stora presskonferenser som utspelar sig här i Rosenbad utan du har blickat lite internationellt också ska vi säga. Ja, det har jag gjort. Ja. Och vi ska åka till andra sidan vattnet och titta på Obama. Ditt favoritland eller absolut. Andra favoritland. Ja. Ja, exakt. Och se på en av de största presskonferenserna under Obamas 8 år som president. Spännande. Titta här Jesper. Good evening. Tonight I can report to the American people and to the world. The United States has conducted an operation that killed Osama bin Laden, the leader of Al-Qaeda, and a terrorist who's responsible for the murder of thousands of innocent men, women, and children. Ja, också ett klassiskt besked. Han hade ju lovat att han skulle gripa eller döda bin Laden. Ja. Och det var ett av vallöften om man nu får uttrycka sig så cyniskt. Och många gånger när presskonferenserna är som allra hetast, när medieintresset är som störst, det är när Obama eller Löfven säger att det ska vara en presskonferens, men man säger inte om vad. Nej. Och så var det han vid laddet. Ingen visste vad det handlade här om. Det kan komma kort varsel eller lite oväntad tid. Då är det något dramatiskt som har hänt i världen. Ja. Och så var det här. Ja, annan dramatik om vi åker österut istället. Ja. Nämligen bestämt till Ryssland. Och det här är en av mina absoluta favoritpresskonferenser genom tiderna. Har du sådana? Ja, det har jag. Oerhört mystisk, oerhört märklig. Det här var på nyårsafton 1999. Då var ju alla oroliga för den här, du vet, millenniebuggen. Ja, precis. Att det hände något konstigt. Ja. Och det hände något mycket märkligt. Men det var redan mitt på dagen, på förmiddagen nästan. Titta här får du se. Ja. Ухожу. Ухожу раньше положенного срока.
Я понял, что мне необходимо это сделать. Россия должна войти в новое тысячелетие с новыми политиками, с новыми лицами, с новыми умными, сильными, энергичными людьми. Ja, alltså Boris Jeltsin avgår. Ja. Och det han säger här är, för det första så vet man inte, är han nykter eller inte? För han får inte fram orden knappt. Nej, julgranen glittrar där i bakgrunden. Allt är jättemärkligt. Ja. Sen så här, jag avgår. Det går inte längre. Och man fattar inte, vad är det som inte går? Känner man, står det någon person med ett vapen 5 meter bakom kameran? Man vet ingenting. Och så avgår en av världens mäktigaste personer hux flux på det sättet. Ja, nej, det var... Jag minns den när du visade det här nu, det är också otroligt spännande. Ja. En annan klassisk presskonferens ska vi kolla på nu. Då jobbade varken du eller jag som journalist. Vi var inte så gamla heller, men du får berätta. Ja, det här var ett mycket märkligt tillfälle. Vi ska åka tillbaka till den 8 augusti 1974. It has become evident to me that I no longer have a strong enough political base in the Congress to justify continuing that effort. As long as there was such a base, I felt strongly that it was necessary to see the constitutional process through to its conclusion. Therefore, I shall resign the presidency effective at noon tomorrow. Ja, det var Nixon det. Nixons avgång efter Watergate-skandalen. Mm. Och det här med att världens mäktigaste person, USAs president, avgår mitt under mandatperioden, det är ju otroligt ovanligt. Ja, det händer inte var dag, man säger. Nej. God dag och välkomna. Ja, men vad är det här? Det här är ju precis där vi står, Marcus. Ja, det var det. Ja, och Alice Bah Kuhnke, kultur- och demokratiminister. Och nu är du här. Ja. Ja, det här var för några dagar sedan. Ja, jag presenterade den nya nationella samordnaren mot våldsbejakande extremism. Ja. Ja, nu är det lite tommare. Men känner du dig nervös innan? Jag menar, det är typ hela Sveriges mediekår står där. Ja. Och så ska du gå upp och tala inför hela folket på sätt och vis. Kommer alla nyhetssändningar? Är du inte nervös då innan? Ja, men... Jo, visst kanske en liten del nervositet, men man ska ju väl som politiker också tycka om att tala och bli lyssnad till. Så det är ju framförallt en häftig känsla. Ja, ja, vi är väl alla tre här, vi gillar ju synas ja, här. Precis, ja. Inför presskonferensen så kan man ju inte veta exakt vad kommer hända. Det finns jättemånga journalister som kan ha tusentals frågor. Ibland kan de vara liksom som hungriga vargar. Mm. Så jag undrar, hur förbereder man sig som minister innan man går in här? Ja, men man förbereder sig ju relativt noga. Man vet ju vad det är man ska meddela, vad det är man ska informera om. Har man tur så är det ju positiva nyheter. Alltså ja. Någonting som man gärna vill berätta, något man är stolt över. Och då handlar det nästan om att begränsa sig. Att inte bara stå, och det här är så bra och så fantastiskt, lyssna nu. För det är ju inte heller trovärdigt. Men det händer ju också att man har presskonferenser om allvarliga saker. Det har ju vi varit med om under den här regeringstiden så här långt. Och då gäller det att läsa på, ha argumenter. Man övar en del, man får ett underlag från sin presssekreterare och kommunikationsavdelningen. Och så bestämmer man också då om man är flera ministrar, för det är vi relativt ofta också. Ja. Då bestämmer man, men Alice, du tar det här och Ygeman tar det här, eller vem det då man är. Jag tänkte på när du då skulle presenteras som statsråd. Mm. Jag vet inte om det var här eller om det var någon annanstans. Nej. Men då måste du ha tänkt så här, okej, nu ska jag presenteras, jag kommer få frågor. Och du måste ha tänkt på att vissa frågor kommer ju komma. Mm. Ja, jo. Till exempel att du hade varit programledare tidigare för Disney-timmen eller vad det var. Så du kände på dig ungefär några stycken frågor som du visste skulle komma. Jo, men så förberedd. Men man får så här, det kallas ju klassiska frågor och svar. Jag har lagt in jävliga frågor och svar. Jävliga? Det kallar jag min presentation. Sekreterade för jävliga frågor och svar. Ja, så då förbereder man sig på dem. Men just den frågan kanske inte är så jäklig. Nej. Men man försöker hitta vinklar och då blir man ju nästan glad efteråt när ni inte har ställt just den där frågan eller de där frågorna som man vet att man inte hade riktigt lika bra svar på. Det måste vi tänka på. Ja, det är ännu svåra frågor. Ja, men du, Alice Bah Kuhnke, jag tänkte på två lite mer liksom politiska frågor man säger. Så ni har precis fått ett nytt språkrör, Isabella Lövin. Ja. Tror du hon kommer kunna vara med och vända opinionen? Det är ganska tufft just nu i mätningar och så.
Ja, men det är tuffa tider, men jag har stark tilltro till att vi kommer resa oss. Och att Isabella är ju en fantastisk ledare att följa. Hon är tydlig, hon är pragmatisk och hon är tuff. Så att jag spår en ljusare framtid. Jag tänkte på tre stycken i er ledning egentligen har jobbat med media, gamla journalister. Ja. Gustav Fridolin, ja. Isabella Lövin och så du. Mm. Så det borde ju gå mycket bättre. Ja, det kan ju inte gå mer än upp då, eller hur? Du, tack snälla för att du kom hit och var med oss. Ja, tack att jag fick komma. Och så får vi se. Ja, vi kanske inte kommer att stå och hålla presskonferenser, men Alice Bah Kuhnke kommer säkert göra det. Absolut. Då vet vi lite mer om hur det känns också. Tack snälla. Ja, tack. Tack. Mm. Tack.